Lektion 1. Jamaica-resa. Jamaica är en mycket vacker ö med många aktiviteter. Jag är väldigt exalterad över att se Karibiska havet. Du borde definitivt besöka Dunn's River Falls i Ocorios. Jag har hört att det är en fantastisk upplevelse att klättra upp för vattenfallet. Du bör också utforska de livliga marknaderna i Montego Bay. Jag vill köpa lite lokalt hantverk och färska kryddor. Människorna där är väldigt vänliga och väldigt hjälpsamma. Är det säkert att promenera runt i staden under dagen? Ja, men du måste alltid bo i de viktigaste turistområdena. Vilken maträtt är bäst att prova när jag är där? Du måste prova jerk chicken med ris och bönor. Jag ska också leta efter färska tropiska frukter på marknaden. Vädret kommer att bli mycket varmt och mycket soligt. Jag packar min baddräkt och massor av solskydd. Glöm inte att ta med en kamera för dina fotografier. Jag vill fånga varje ögonblick av min tropiska semester. Jag skriver ut dina flygbiljetter åt dig direkt. Tack för dina utmärkta resetips, John. Jag hoppas att du får en underbar och säker resa. Lektion 2. Språkinlärning. Det är viktigt att öva sin engelska varje dag. Jag försöker läsa böcker och titta på filmer på engelska. Du bör skriva ner nya ord och rätta dem omedelbart. Jag är rädd att jag ska glömma det jag har lärt mig. Upprepning är det bästa sättet att hålla information i minnet. Ibland känner jag mig väldigt blyg när jag pratar med andra. Att göra misstag är en naturlig del av inlärningsprocessen. Jag vill snart låta mer som en modersmålstalare. Fokusera på ditt uttal och ordens rytm. Kan vi öva på ett kort samtal om vardagslivet? Vi kan diskutera era planer för den kommande helgen. Jag planerar att besöka min mormor och hjälpa henne att laga mat. Det är ett bra sätt att öva på att använda dåtid. Jag ska försöka använda 5 nya ord under vårt samtal. Jag kommer att lyssna noga och ge dig feedback. Tack för att du är så tålmodig med mina framsteg. Du förbättras väldigt snabbt eftersom du jobbar väldigt hårt. Jag känner mig mer självsäker för varje gång vi har en lektion. Jag ska ge lite läxor att göra klart till måndag. Lektion 3. Ledarskapsfärdigheter. Denna roll kräver en person med mycket starka ledaregenskaper. Jag har alltid tyckt om att ta ansvar för mitt lag. Vilka steg har du tagit för att utveckla dina ledarskapsförmågor? Jag har deltagit i flera professionella workshops på sistone. Det visar på ett stort initiativförmåga och engagemang. Jag läste också många böcker om framgångsrik företagsledning. Hur hanterar man en konflikt mellan två anställda? Jag lyssnar på båda sidor och letar efter en rättvis lösning. Kommunikation är det viktigaste verktyget för alla ledare. Jag håller med om att tydliga förväntningar hjälper till att undvika många problem. Vi behöver någon som kan inspirera andra att arbeta hårt. Jag föregår med gott exempel och har alltid en positiv attityd. Har du någonsin lett ett väldigt stort projekt förut? Jag ledde den årliga marknadsföringskampanjen för mitt tidigare företag. Resultaten av den kampanjen var verkligen mycket imponerande. Jag är redo att ta mig an fler utmaningar i det här företaget. Jag kommer att diskutera din ansökan med de högre cheferna. Tack för möjligheten att dela min erfarenhet. Jag kontaktar dig med vårt slutgiltiga beslut nästa vecka. Lektion 4. Middagsalternativ. Vi behöver köpa mer grönsaker inför nästa vecka.
Jag lägger till morötter, lök och sallad på listan. Glöm inte att lägga till lite kyckling och pasta till middagsalternativen. Vi borde också köpa lite vitlök och lite olivolja. Jag vill laga en hälsosam måltid på tisdag kväll. Vi kan göra en stor sallad med grillad kycklingfilé. Det låter som en väldigt god och näringsrik plan. Har vi tillräckligt med tomatsås till pastarätten? Vi har en burk kvar, men vi borde köpa en till. Jag ska kolla priset på den färska fisken idag. Fisk är en utmärkt proteinkälla för vår kost. Jag hoppas att snabbköpet har rea på ekologiska citroner. Citroner ger en mycket god smak till många olika rätter. Jag tar de återanvändbara påsarna från den lilla garderoben. Det är viktigt att minska vår användning av plastpåsar. Jag är redo att gå till affären nu. Jag kör bilen medan du kollar listan. Jag tror att vi har allt vi behöver för veckan. Jag hjälper dig att bära in de tunga väskorna senare. Lektion 5. Kökssektionen. Denna butik har ett mycket brett utbud av möbler. Jag gillar verkligen stilen på dessa moderna matbord. Träets kvalitet verkar vara mycket hög. Jag behöver hitta nya tallrikar till min lägenhet. Det låter intressant. Jag ska kolla in köksdelen nästa gång. De har väldigt färgglada skålar och glasmuggar där borta. Jag letar efter en ny kaffemaskin till mitt kontor. Denna modell är mycket populär och mycket enkel att använda. Jag ska läsa manualen för att se specialfunktionerna. Den kan göra både espresso och vanligt svart kaffe. Det är precis vad jag behöver för min morgonrutin. Vi borde också titta på de mjuka handdukarna längst bak. Mina nuvarande handdukar är väldigt gamla och behöver bytas ut. Dessa blå handdukar är väldigt mjuka och väldigt tjocka. Jag ska köpa 4 stycken till mitt gästbadrum. Kön vid kassan är inte särskilt lång. Vi borde betala nu innan det blir för mycket folk i butiken. Jag är väldigt nöjd med sakerna vi hittade idag. Jag hjälper dig att packa dem i shoppingkassarna. Lektion 6. Jämförelse av butiker. Vår nuvarande TV är väldigt liten och väldigt gammal. Jag vill köpa en smart TV med stor skärm. Vi borde jämföra priserna hos olika elektronikbutiker. Låt oss ses på lördag och börja vår jämförelse av elektronikbutiker. Vi kan besöka de 3 största butikerna i staden. Jag ska kolla recensionerna på nätet för att hitta de bästa märkena. Vissa butiker erbjuder bättre garanti än andra. En lång garanti är mycket viktig för dyr elektronik. Jag vill se bildkvaliteten med egna ögon. Vi bör också fråga om kostnaden för hemleverans. Vissa företag erbjuder gratis installation för nya kunder. Det skulle spara oss mycket tid och ansträngning. Jag tar med mig min anteckningsbok för att skriva ner priserna. Vi måste hitta en TV som passar i vårt vardagsrum. Jag ska mäta utrymmet på väggen ikväll. Jag är exalterad över att kunna titta på film på en bättre skärm. Det kommer att göra vår hemmabioupplevelse mycket bättre. Jag ringer dig på lördag morgon för att börja. Jag är redo att gå klockan 10. Lektion 7. Installationsanförande. Abraham Lincoln var en mycket vis och mäktig ledare. Hans tal studeras fortfarande av många människor idag. Han talade om tragedin under det amerikanska inbördeskriget. Båda sidor led mycket under den svåra tiden. Alla fruktade kriget och alla försökte avvärja det.
Medan installationstalet hölls hoppades han på fred. Han ville läka hela nationens sår. Hans ord var fulla av medkänsla och en önskan om enighet. Det är ett mycket gripande stycke historisk litteratur. Varför fortsatte kriget så länge? Det fanns mycket djupa meningsskiljaktigheter om många samhällsfrågor. Historien lär oss att fred kräver mycket arbete. Lincoln levde inte för att se den fullständiga rekonstruktionen. Hans arv är fortfarande en mycket viktig del av vår identitet. Jag ska skriva min nästa uppsats om hans politiska filosofi. Du kan hitta många originaldokument i skolans arkiv. Jag ska dit imorgon för att påbörja min grundforskning. Jag skulle vilja läsa din uppsats när den är klar. Jag kommer att dela det första utkastet med er nästa vecka. Lektion 8. Diskussionstermer. God morgon, jag är glad att vi kan diskutera villkoren. Tack för att ni träffade mig i lägenheten idag. Vilka är dina funderingar gällande månadshyran? Jag undrar om kostnaden inkluderar vattenräkningen. Ja, vatten- och sophämtning ingår i hyran. Det är väldigt hjälpsamt för min månatliga budgetplanering. Du måste betala el- och interneträkningarna separat. Finns det någon specifik regel gällande husdjur i byggnaden? Små hundar är tillåtna men man måste betala en deposition. Jag har en liten katt som är väldigt tystlåten och renlig. En katt är helt okej så länge den stannar inomhus. När ska hyran betalas varje månad? Vänligen betala hyran senast den första dagen i månaden. Kan jag betala med en online banköverföring? Ja, det är det mest effektiva sättet att betala mig. Jag är väldigt intresserad av att skriva på kontraktet idag. Jag kommer att förbereda de juridiska dokumenten för din underskrift. Jag ser fram emot att flytta in under nästa helg. Jag ger dig nycklarna så snart vi är klara. Lektion 9. Hitta plats. Det nya biblioteket har en mycket stor samling böcker. Jag vill hitta en lugn plats att plugga inför mina prov. Är det lätt att hitta biblioteket härifrån? Ja, det är väldigt nära och du kan inte missa det. Gå ner för denna gata tills du når huvudparken. Ska jag svänga vänster eller höger vid den stora fontänen? Du måste svänga höger och gå förbi postkontoret. Är byggnaden modern eller ser den väldigt gammal ut? Det är en mycket modern byggnad med många glasfönster. Jag hoppas att de har en bra avdelning för främmande språk. De har böcker på över 20 olika språk där. Det är perfekt för mina engelska och spanska studier. Biblioteket har även gratis datorer för allmänheten. Jag tar med min egen laptop för att använda deras internet. Det finns ett litet café där inne om du blir hungrig. Jag ska dit i eftermiddag för att utforska platsen. Det är ett mycket vackert tillskott till vår lokala stad. Tack för dina mycket tydliga och enkla instruktioner. Jag hjälper dig gärna att hitta dit. Lektion 10. Ovanliga arter. Charles Darwin var en mycket berömd vetenskapsman och upptäcktsresande. Han reste till många öar för att studera lokala djur. Han hittade många ovanliga fågelarter på sin resa. Flera av dessa fåglar verkade vara nära släkt med varandra. Men de skilde sig åt i formen på sina små näbbar. Denna observation hjälpte honom att utveckla evolutionsteorin. Miljön påverkar hur djur förändras över lång tid. Det är fantastiskt hur naturen anpassar sig till olika utmaningar.
Dessa fåglar är nu kända som Darwins finkar. Finns det fortfarande många av dessa fåglar på öarna idag? Ja, forskare besöker fortfarande öarna för att studera dem. Vi måste skydda deras livsmiljö från föroreningar. Bevarande är mycket viktigt för sällsynta arters överlevnad. Jag vill se ett riktigt fotografi på dessa unika fåglar. Det finns en stor skärm med video i rummet bredvid. Låt oss åka dit för att lära oss mer om deras historia. Jag kommer att läsa informationsskyltarna längs korridoren. Detta museum är en mycket lärorik plats för alla. Jag ska köpa en bok om biologi vid utgången. Lektion 11. Hålla sig till listan. Det är väldigt lätt att spendera för mycket pengar på ett köpcentrum. Jag köper ofta saker som jag egentligen inte behöver. Det är bäst att hålla sig till sin lista och inte ge upp. Det kräver övning, men med tiden kommer du att lyckas. Du bör bara ha med dig de kontanter som du planerar att spendera. Det är ett mycket bra sätt att begränsa mina dagliga utgifter. Titta inte på de saker som inte finns på din lista. Men annonserna är väldigt attraktiva och väldigt ljusa. Marknadsföringsföretag vill att du ska spendera dina pengar snabbt. Jag ska försöka vara en mer noggrann och smartare köpare. Du kommer att må mycket bättre när du ser dina besparingar. Jag vill spara pengar till en ny laptop i år. Då måste du vara väldigt disciplinerad med din veckobudget. Jag kommer att skriva ner varenda krona jag spenderar varje dag. Att hålla koll på sina utgifter är en mycket effektiv vana att ha. Tack för dina kloka och hjälpsamma ekonomiska råd. Jag är säker på att du kan nå ditt mål mycket snart. Jag börjar med min nya sparplan i morgon bitti. Jag kommer att kolla dina framsteg i slutet av månaden. Lektion 12. Kanadensiska parker. Kanada har några av de vackraste parkerna i världen. Jag vill se bergen och de stora blå sjöarna. Det finns många olika typer av vilda djur där. Dessa 4 kanadensiska nationalparker står för ett stort område. De upptar en yta på 14 300 kvadratkilometer. De 4 parkerna ligger alla i klippiga bergen. Du kan se björnar, älgar och många anar i himlen. Är det möjligt att campa i parkerna under sommaren? Ja, men du måste boka en plats många månader i förväg. Jag vill vandra på lederna nära glaciärerna. Du måste ta med varma kläder eftersom det är väldigt kallt. Luften i bergen är mycket frisk och mycket ren. Det är en perfekt plats för människor som älskar att vara utomhus. Hur tar vi oss mellan de olika parkplatserna? Du bör hyra en bil för att se allt i din egen takt. Jag ska leta efter en karta över hela bergskedjan. Vi kan planera en 2-veckorsresa till nästa juli. Jag är väldigt exalterad över att besöka en sådan naturlig plats. Jag hittar de bästa hotellen nära parkingången. Lektion 13. Sommarrymden. Alexander Graham Bell är mest känd för telefonen. Han tillbringade många av sina somrar i provinsen Nova Scotia. Han bodde på en vacker ö som hette Cape Breton. Ön påminde Bell om hans hemland, Skottland. Nu hade han utrymme under sommaren att utföra sitt arbete. Han utförde många experiment med drakar och flygplan där. Han älskade den fridfulla miljön längs den kanadensiska kusten. Det är viktigt för en forskare att ha en lugn plats. Hans hem är nu en mycket populär nationell historisk plats. Kan turister besöka huset där han bodde och arbetade?
Ja, det finns ett stort museum tillägnat hans liv. Han var en mycket kreativ man med många olika intressen. Han arbetade också mycket hårt för att hjälpa döva människor. Varken hans mor eller hans fru kunde höra. Denna personliga kontakt påverkade hans många uppfinningar. Jag vill se originalmodellerna av hans första maskiner. Vi kan besöka museet under vårt nästa sommarlov. Nova Scotia verkar vara ett mycket intressant ställe att besöka. Jag kommer att boka en rundtur på den historiska platsen åt oss. Lektion 14. Mormors saker. Du har hittat många intressanta saker i de där gamla lådorna. Min mormor sa att jag fick behålla vad jag ville. Gav hon dig några specifika råd om dessa saker? Hon sa att allt var skräp och inte särskilt värdefullt. Jag tror att den här gamla klockan faktiskt är en mycket sällsynt antik. Den fungerar fortfarande perfekt efter så många år i mörkret. Denna bok med gamla brev är också en mycket stor skatt. De skrevs av min farfar under första världskriget. Du bör spara dessa föremål för att minnas din familjehistoria. Jag ska rengöra dem noggrant och ställa dem på en hylla. Historien är mer personlig när den kommer från ens släktingar. Jag är väldigt glad att jag inte slängde bort dem. Vissa människor inser inte värdet av sitt eget förflutna. Jag ska visa dessa brev för mina barn en dag snart. Det är ett fantastiskt sätt att föra vidare sina familjeberättelser. Har du några gamla skatter i ditt eget hem, John? Jag har en gammal kamera som tillhört min pappa. Du borde ta med den nästa gång du besöker mig. Jag ska visa dig hur du använder den för att ta ett foto. Lektion 15. Tillgängliga taxibilar. Jag beklagar verkligen att ditt flyg anlände så sent. Jag var orolig att jag inte skulle hitta skjuts hem. Som tur var fanns det taxibilar tillgängliga vid huvudutgången. Så jag behövde inte vänta länge i den kalla natten. Flygplatsen är vanligtvis mycket välbesökt vid den här tiden på dygnet. Taxichauffören var mycket artig och körde mycket säkert. Fick du betala ett väldigt högt pris för resan? Priset var rimligt eftersom jag använde en mobilapp. Tekniken gör det mycket enklare att resa än tidigare. Jag är väldigt trött och jag vill gå och lägga mig nu. Jag bär din tunga resväska till ytterdörren. Tack för att du väntade på mig så här sent, John. Jag ville se till att du kom hem säkert. Jag ringer dig imorgon när jag har vilat en stund. Sov gott och oroa dig inte för ditt arbete. Jag hoppas att vädret är bättre till min nästa flygresa. Väderprognosen säger att solen kommer att skina imorgon. Det är mycket goda nyheter för mina helgplaner. Vi ses på kontoret på måndag morgon. Lektion 16. Matlagning enklare. Jag har lagat mat hemma mycket oftare på sistone. Vilket litet köp gjorde matlagningen enklare för dig? Jag köpte en väldigt vass grönsaksskalare förra veckan. En bra skalare kan spara dig mycket förberedelsetid. Det är mycket snabbare än att använda en vanlig kökskniv. Jag köpte nyligen en liten digitalvåg för min bakning. Att mäta ingredienser efter vikt är mycket mer exakt. Mina kakor smakar mycket bättre nu än de gjorde förut. Jag vill också köpa en liten press för färsk vitlök. Det är ett mycket användbart verktyg för att göra pastasås. Köksprylar behöver inte vara särskilt dyra. Enkla verktyg är ofta de mest användbara i köket.
Jag tycker om att lära mig nya recept från internet varje dag. Matlagning är en väldigt avkopplande hobby efter en lång arbetsdag. Jag ska bjuda in dig på middag för att prova min nya rätt. Jag skulle bli väldigt glad att få smaka på din hemlagade mat. Jag ska förbereda allt för oss nu på fredag. Jag tar med en färsk dessert som vi kan dela. Jag ser fram emot en mycket trevlig kväll. Lektion 17. Att uttrycka intresse. Du borde vara väldigt stolt över ditt nya jobberbjudande, Anna. Jag vill be om några fler förmåner innan jag skriver på. De kan göra stor skillnad i ditt dagliga liv. Jag vill be om 2 extra semesterdagar. Har du också uttryckt ditt intresse för de förmånerna? Jag kommer att nämna dem under mitt möte med chefen. Du bör också fråga om möjligheten till distansarbete. Att jobba hemifrån en dag i veckan vore perfekt. Många moderna företag är väldigt flexibla med sina arbetstider. Jag är lite nervös inför att be om mer pengar. Du har många färdigheter som är värdefulla för det här företaget. Jag kommer att vara professionell och mycket tydlig med mina behov. Det är bättre att förhandla nu än att vänta till senare. Tack för ditt stöd och dina hjälpsamma råd. Du förtjänar ett kontrakt som gör dig väldigt lycklig. Jag ringer dig efter mötet för att berätta nyheterna. Jag är säker på att du kommer att få ett mycket bra resultat. Jag känner mig mycket mer förberedd inför samtalet nu. Jag väntar på ditt samtal i eftermiddag, Anna. Lektion 18, gång 5. Denna stormarknad är väldigt stor och lite förvirrande. Jag har hittat mjölet och de färska ekologiska äggen. Perfekt. Kan du visa mig vad det vita sockret är? Självklart står den i gång 5 bredvid mjölet. Jag behöver också hitta lite mörk choklad till kakan. Bakmaterialen finns alla i samma område. Är det rea på smör i den här butiken den här veckan? Ja, om du köper 2 paket får du rabatt. Jag tar 2 paket eftersom jag bakar väldigt ofta. Vi borde också köpa lite färska jordgubbar till toppen. De finns i frukt- och grönsaksavdelningen längst fram. Jag hoppas att de är söta och riktigt mogna idag. Jag ska kolla etiketterna för att se utgångsdatum. Det är viktigt att använda de färskaste ingredienserna för bakning. Vår tårta blir den bästa på festen imorgon. Jag är väldigt taggad på att börja förberedelserna ikväll. Jag hjälper dig att blanda smeten i köket. Tack för att du hjälpte mig att handla dessa varor. Jag möter dig vid kassan om 10 minuter. Lektion 19. Läcker frukost. Jag är väldigt hungrig efter vår långa promenad i morse. Menyn på detta café har många underbara valmöjligheter. Vad skulle du vilja beställa till frukost? Jag gillar ägg, bacon och lite färska säsongsfrukter. Det låter verkligen gott och mättande för idag. Jag ska också dricka ett stort glas apelsinjuice. Jag föredrar att ha pannkakor med mycket lönnsirap. Vill du också ha lite varmt kaffe? Ja, en kopp svart kaffe är perfekt för mig. Atmosfären här är väldigt mysig och väldigt tyst. Det är ett utmärkt ställe att börja vår semesterhelg. Jag vill besöka det lokala museet efter att vi har ätit klart. Där finns en ny utställning om forntida historia. Jag tycker om att lära mig om hur människor levde förr i tiden. Vår mat anländer till vårt bord just nu.
Allt ser väldigt fräscht ut och doftar väldigt gott. Jag betalar notan som en speciell belöning till dig. Det var väldigt snällt av dig. Tack så mycket. Jag är glad att få dela den här morgonen med er. Lektion 20. Hårt arbete. Jag har avslutat rättningen av ditt sista historieprojekt, Anna. Jag tillbringade många timmar med att undersöka på stadsbiblioteket. Först vill jag tacka ditt hårda arbete. Jag ville försäkra mig om att alla mina fakta stämde. Ditt engagemang för ämnet är mycket tydligt för mig. Jag tyckte att ämnet industriella revolutionen var väldigt intressant. Du förklarade de sociala förändringarna på ett mycket enkelt sätt. Jag bifogade även ett antal kartor och några gamla fotografier. De visuella hjälpmedlen gjorde din presentation mycket mer effektiv. Jag är väldigt glad över att få ett så positivt betyg. Du har en naturlig talang för att analysera historiska händelser. Jag hoppas kunna studera historia på universitetet nästa år. Du borde definitivt ansöka om stipendieprogrammet snart. Jag kommer att be om ett rekommendationsbrev från dig. Jag skulle vara ärad att skriva ett brev till dig, Anna. Tack för din ständiga vägledning under den här terminen. Det är ett nöje att ha en så engagerad elev. Jag kommer att fortsätta jobba hårt i alla mina klasser. Jag ser fram emot att se dina framtida akademiska framgångar. Lektion 21. Vårblommor. Vädret blir äntligen mycket varmare den här veckan. Jag är väldigt glad att vintern äntligen är över nu. Jag älskar också våren med alla blommor som slår ut. Körsbärsblommorna är väldigt vackra och väldigt rosa. Jag kan höra fåglarna sjunga i de höga gröna träden. Allt känns väldigt fräscht och fullt av nytt liv idag. Vi borde nog ge oss ut på en lång vandring i bergen snart. Jag vill ta några bilder på de vilda blommorna där. Våren är den bästa tiden för utomhusfotografering, tycker jag. Har du någon favoritblomma, John? Jag gillar verkligen den klargula färgen på solrosorna. Jag föredrar den söta doften av vita jasminblommor. Naturen har så många olika färger att visa oss nu. Det får mig att känna mig väldigt energisk och väldigt glad. Vi borde sitta på den här bänken och njuta av utsikten. Det är en väldigt lugn idé för en fredagseftermiddag. Jag ska hämta lite vatten åt oss från fontänen. Tack, solen är riktigt stark idag. Jag ska njuta av den friska luften i några minuter till. Lektion 22. Utförsåkning. Bergen i videon ser väldigt branta och farliga ut. Människor kan åka skidor ner för en backe i hög hastighet. Många tycker att utförsåkning är väldigt spännande. Det kräver mycket balans och mycket mod. Jag skulle vara för rädd för att åka så fort i snön. Professionella skidåkare tränar i många år för att vara säkra. De bär speciella hjälmar och skyddsglasögon för att skydda sig. Landskapet i de höga bergen är helt hisnande. Jag föredrar att bo i stugan med lite varm choklad. Det är ett mycket säkrare sätt att njuta av vintersäsongen. Har du någonsin provat att åka skidor i en liten backe förut? Jag gick dit en gång när jag var en väldigt liten flicka i skolan. Jag skulle vilja veta om backen inte är för brant. Vi skulle kunna ta en nybörjarlektion tillsammans nästa januari. Det låter som en rolig och väldigt aktiv vinterplan. Jag ska leta efter en skidort som ligger nära oss. 'Jag ska kolla priserna för att hyra utrustningen'. 'Jag ska leta efter en skidort som ligger nära oss. 'Jag ska leta efter en skidort som ligger nära oss. 'Jag ska leta efter en skidort som ligger nära oss. 'Jag ska leta efter en skidort som ligger nära oss. 'Jag ska leta efter en skidort som ligger nära oss. 'Jag ska leta efter en skidort som ligger nära oss. 'Jag ska leta efter en skidort som ligger nära oss. 'Jag ska leta efter en skidort som ligger nära oss. 'Jag ska leta efter en skidort som ligger nära oss. 'Jag ska leta efter en skidort som ligger nära oss. 'Jag ska leta efter en skidort som ligger nära oss. 'Jag ska leta efter en skidort som ligger nära oss. 'Jag ska leta efter en skidort som ligger nära oss. 'Jag ska leta efter en skidort som ligger nära oss. 'Jag ska leta efter en skidort som ligger nära oss. 'Jag ska leta efter en skidort som ligger nära oss. 'Jag ska leta efter en skidort som ligger nära oss. 'Jag ska leta efter en skid
Jag ska kolla priserna för att hyra utrustningen.
Jag hoppas att vi inte faller för många gånger. Jag kommer att vara väldigt försiktig när jag lär mig den nya färdigheten. Lektion 23. Operationssal. Vi måste se till att alla instrument är mycket sterila. Jag har kollat listan och allt är klart nu. Läkaren och sjuksköterskorna kommer att vara upptagna i operationssalen. De kommer snart att göra sig redo att utföra min operation. Kontrollera patientens hjärtfrekvens en gång till. Patienten är stabil och redo för ingreppet. Vi måste arbeta snabbt och med mycket högt fokus. Jag kommer att hjälpa dig med verktygen under operationen. Tydlig kommunikation är avgörande i denna högpressade miljö. Jag är beredd att följa alla dina medicinska instruktioner. Operationen bör ta cirka 2 timmar att slutföra. Jag kommer att övervaka patientens andning under den tiden. Vi har ett mycket kompetent team som arbetar med oss idag. Jag har förtroende för vår förmåga att hjälpa den här personen. Låt oss börja de sista förberedelserna inför operationen. Jag ska tända de speciella lamporna i rummet nu. Alla måste förbli lugna och mycket professionella idag. Jag är redo att börja när du är redo, doktor. Jag kommer att leda laget genom det första steget nu. Lektion 24. Nya platser. Jag har funderat på vår nästa semester tillsammans. Jag älskar verkligen att utforska nya platser med dig, John. Vart har du tänkt dig för vår nästa stora resa? Jag skulle vilja besöka Italiens historiska städer. Det låter som en underbar och väldigt romantisk idé. Vi kan se de antika ruinerna och äta utsökt pasta. Jag vill besöka museerna i Florens. Vi borde också ta en båttur i Venedig. Italien har en mycket rik historia och en vacker kultur. Jag ska börja leta efter de bästa flygpriserna idag. Vi borde resa på våren när det inte är för varmt. Det är ett mycket smart sätt att undvika de stora folkmassorna. Jag ska leta efter ett litet hotell nära stadens centrum. Jag vill lära mig några grundläggande italienska ord innan vi åker. Att lära sig det lokala språket är en mycket respektfull sak. Jag ska köpa en liten parlör som vi kan studera tillsammans. Vi kommer att ha en fantastisk tid att utforska ett nytt land. Jag är väldigt exalterad över att börja planera den här resan. Jag kommer att spara lite pengar varje månad till vår semester. Lektion 25. Hembageri. Du har alltid varit en mycket begåvad bagare, Anna. Jag funderar på att starta ett hembageri i sommar. Det låter läckert. Hur planerar du att börja? Jag börjar med att sälja mitt bröd på den lokala marknaden. Du bör också skapa en sida på sociala medier för beställningar. Det är ett utmärkt sätt att nå fler människor i staden. Jag kan hjälpa dig att designa en professionell logotyp för ditt varumärke. Tack, det skulle vara en mycket användbar present för mig. Vad kommer ditt nya lilla företag att heta? Jag funderar på att kalla den Annas söta läckerheter. Det är ett väldigt iögonfallande och minnesvärt namn för ett bageri. Jag vill fokusera på att endast använda hälsosamma och ekologiska ingredienser. Många kunder föredrar att köpa högkvalitativ och färsk mat. Jag bakar allt i mitt eget kök varje morgon. Du måste kontrollera de lokala lagarna för att sälja mat hemifrån. Jag ska ringa kommunkontoret i morgon för att be om råd. Jag är säker på att ditt företag kommer att bli en mycket stor succé. Jag kommer att ge dig ett gratis prov på min nya tårta. Jag kommer att vara din första och mest lojala kund,
Anna.